Det jag kommer ta med mig från den här tiden, om man tänker tillbaka senare, kommer nog vara att hur långt man kommer med att samarbeta. Både inom labbet och mellan olika labb i Sverige. För att på bara 2 veckor, så från det att beslutet togs att vi skulle börja analysera coronaprover, så 2 veckor senare så var vi igång och kunde börja analysera patientprover här i Falun. Och det är otroligt snabbt jämfört med vid många andra tillfällen. Jag heter Jenny Rutqvist och jag är biomedicinsk analytiker. Jag har jobbat här på mikrobiologen sedan 2005, så det är snart i 15 år. Och när jag började här så jobbade jag mycket inom molekylärbiologi, det här som används nu till coronaviruset. Så att jag har fått hoppa in inom molekylärbiologi igen och lärt upp mig för att kunna hjälpa till att analysera coronaprover, eftersom vi behöver vara fler personal som kan det nu när vi behöver jobba skift även på helgerna för att utföra de analyserna. De som går här nere, de är helt negativa. Då signalerar ingenting att det skulle finnas coronavirus. Jag trivs på jobbet och jag tycker att det är ett viktigt jobb. Jag känner att jag gör nytta varje dag. Och det är ju än mer nu när man känner att vi verkligen är i hetluften. Att vårt jobb är så otroligt viktigt för samhället i stort. Så att jag är stolt. Jag tycker det är jättekul att vara mitt i det här. Även om det är en skrämmande situation och det svåra konsekvenser för väldigt många människor. Men det känns som att vi gör väldigt viktigt arbete. Och det är roligt. Hur är det att jobba med covidprover? Det är inte jättestor skillnad mot hur det är att jobba med andra prover. Eftersom vi betraktar ju alla prover som kommer till mikrobiologen som potentiellt smittade. Så att det är väl lite extra skyddsutrustning när man arbetar med ursprungsproverna. Att man har en engångsskyddsrock som sen kasseras. Och man har dubbla handskar och liknande. Men i övrigt så tycker jag att vi hanterar alla prover lika. Vi hanterar dem som om de skulle kunna innehålla någon smittämnen. Jag har aldrig känt mig rädd här på jobbet för att bli smittad. Jag känner mig väldigt trygg med våra rutiner som vi har generellt för att hantera prover. Så att jag känner mig inte orolig för att bli smittad här.